Vi skapar mentaliteter, identiteter och föreställningar som är ganska konservativa. De är inställda på något sätt liksom att saker och ting inte bör förändras särskilt mycket. Och jag tror att det är där som jag tror saker och ting skulle behöva mycket mer. Att liksom vi skulle behöva ha en västerländsk kapitalism som det är lite mer svung i, snarare än den här väldigt konserverande kapitalismen som har fått i västvärlden idag. Och bara för att avsluta med det, för att kliva tillbaka till Johans opinionssiffror, så tror jag att det liksom är, jag tror att det här är en del av förklaringen. Så att säga, jag tror inte att det är väldigt, så här, det finns ingenting i de siffror som du visar, Johan, som inte överensstämmer med min bild när man talar med svenskar. Problemet är att jag tror att många av de frågor som är aktuella utifrån ett globalt ekonomiskt perspektiv, från ett frihandelsperspektiv, fångas inte idag begreppet frihandel. Utan om jag skulle gå och tala med svenskar idag, så är jag liksom med så här, det är väl egentligen inte en god idé att man ska köpa mat lokalt. Utan det är bättre att vi försöker använda oss av den globala division of labor som existerar, och det skapar oss ekonomiska möjligheter och till och med en bättre global miljö. Jag skulle säga att det är som att svära i kyrkan för väldigt många svenskar. Så fort du tar upp något slags område där det finns en konfrontation mellan den globala ekonomin och svenskens religiösa föreställning eller lutheranska föreställning om klimatfrågor, så blir den där konfrontationen oerhört påtaglig, och då blir det jättesvårt att tala om globalisering och öppen ekonomi helt plötsligt. Här ska man kunna rada upp jättemånga exempel på där det är på det sättet att så här, när du kommer till frågor som är aktuella ur ett globalt ekonomiskt perspektiv idag, det gäller även tjänstesektorn, så är Sverige inte alls ett föregångsland. Nej. Varken opinionsmässigt sett eller den faktiska politik som man för. Tack så mycket för det. Ja, tycker det är intressant. Det finns en viss rörelse i det här då ändå. Det finns en... både Lars och Fredrik pratar om leveransen egentligen av politiken mer än liksom frihandel som fenomen som skulle kunna vara ett problem. Samhällskontraktet och institutionernas kontrakt egentligen med folket, att man missar så att säga. Det ligger egentligen någonting i det Trump och de andra säger kring att vi måste omskapa systemet och även kanske omskapa den politiska demokratin. Mikael, att det är ganska angeläget då att utnyttja det här som Johan visade, den positiva som finns, men det finns en viss brådska i det här, därför att det här kan förändra sig ganska så snabbt. Så förstår jag som det ligger nu. Vi har en viss tid för frågor och kommentarer från er, och jag tänkte att vi kan väl köra in här så ni inte sitter och nickar till här på fredag eftermiddagen. Utan alla får vara med. Kom igen. Vi har en mikrofon någonstans. Ja, då börjar vi där och sen bak där. Ja, jag heter Sten Edebäck från Moderaterna. Jag, istället för att ställa en fråga, ska jag komma med ett mycket, mycket kortfattat förslag. Mycket kortfattat. Ja, det låter bra. Jag lovar. Hemskt kort. Får ni reflektera kring det sen, panelen? Ja. Vi konstaterar att svenskarna tycker om frihandel väldigt mycket. Vad vi ska göra för att väcka opinion, det är att påpeka vikten av EU för att vi ska kunna ha frihandel. Vilka effekter har EUs jobb gjort för att vi kan ha frihandel? Och helst ska vi också då ta med vad frihandel betyder för klimat och miljö. Ja, väldigt bra. Då har vi där borta, vi tar en där, så kan ni... Tycker ni det är bra eller dåligt förslag? Och sen Göran. Hej, jag heter Emanuel Örtengren och jag jobbar på Timbro. Och min fråga rör den här skillnaden mellan positiva inställningen till frihandel mer generellt och när man gräver lite mer specifikt. Det finns ju till exempel inte så många svenskar idag som är för euromedlemskap. Och mycket av den här ilskan som väcktes i samband med Brexit-omröstningen, den hade ju att göra med väldigt specifika saker och kanske inte frihandel mer generellt. Så jag skulle gärna vilja att ni i panelen reflekterar kring den motsättningen. Bra. Och Göran, tror jag. Göran Lennmark heter jag. Jag tänkte anknyta till det som Lars Trägårdh sa. Det kom en utredning för bara några veckor sedan om svensk näringslivsstruktur.
Och den sa en väldigt intressant sak. Det var att svensk industri är närvarande i praktiskt taget hela landet. Även den nya industrin, den globaliserade, ligger även utanför universitetsorter och storstäder. Även i relativt små orter finns det vass verksamhet, inte alltid i stor skala, men ligger väl. Och författarna drog då den slutsatsen att det här kanske skiljer sig lite grann mot vad som har skett i USA och Storbritannien. Mm. Skulle man gå tillbaka till resonemang som Lars Trägårdh har, vilket jag tycker är väldigt intressant, så har vi också någonting som jag tror ligger bakom det här. Det är ju att inte skydda företag, men skydda människor. Alltså om man har den inställningen att företag som slås ut av konkurrensen, de ska inte skyddas. De ska inte subventioneras. De ska inte låsa fast oss i gammal struktur. Men de människor som finns i de företag ska vi hjälpa och stödja på olika sätt. Omskolning och ja, de olika tekniker. Mm. Mm. Och det här tror jag är en väldigt viktig skillnad. Och kanske lite grann också just i den här fackförbundsgrejerna. I många länder är ju fackföreningar inställda på att skydda företag. Mm. In med statssubventioner, se till att de lever kvar och så spricker det då. Man kan göra det kanske 5-10 år och sen blir det omöjligt och det blir underskott i balansen och så vidare. Mm. Vad vi ser nu, de framväxande högskattesamhällena i Europa, det är ju Grekland, Italien, Frankrike, där man just kommer att ägna en stor del av skattepengarna inte till att skydda människor, utan skydda föråldrad verksamhet. Och ju längre tiden går, ju desperatare blir det, för att klyftan mellan ineffektiva och effektiva ökas ju då hela tiden. Mm. Det här tror jag är en väldigt viktig aspekt. Tack för det. Tack så mycket. Ja. Jag heter Jan Sigmar. Jag har en kort fråga. Jag förstår inte egentligen var Lars Trägårdh ville komma med moralisk handel. Skulle du kunna exemplifiera vad du menar? För att det var en så stor del av ditt anförande som helt gled ur mig, för jag förstod inte vad du talade om. Du ska snart få chansen. Vi tar Karl också. Ja, jag skulle bara understryka det som Göran sa, och det som gör mig lite pessimistisk beträffande Förenta staterna är ju att om man råkar ut för det här att man är anställd i en stålindustri eller någonting annat och den går dåligt, då kan man få stöd och subventioner om man kan bevisa att det är importen som har orsakat min arbetslöshet. Så fackföreningsrörelsen i USA i många stater, delstater, är ju helt inriktade på att nu måste jag hitta argument och skylla på importen, därför då får jag stöd för mina medlemmars arbetslöshet. Så, och det gör mig, så att säga, och när jag har hört lyssna på diskussioner i USA, jag har varit där, då nämns Görans synpunkt en passant. Men det är ingen som säger så här att vi måste satsa mera pengar på sociala skyddsnät istället för protektionism. Alltså så, det finns inte den, riktigt den diskussionen. Va? Och det är en politisk fälla i USA som de sitter fast i, tycker jag. Och tycker du? Okej, tack för det. Olika fyra olika inspel och en fråga. Jag tror jag återkommer till panelen här. Ska vi börja med, du fick en fråga, du kanske ska ge lite exempel och sen om du vill reflektera kring. Visst. Nej, men det var ju intressant, för det var ju få kommentarer, en som förstod vad jag sa och en som inte förstod. Så att det är läge att sammanfatta och rikta mot båda. För jag tror att till dig som tog upp det, jag tror att det, precis det här det handlar om, det dök ju upp även de andra kommentarerna, alltså när vi pratar om struktur och förändringar i Sverige. Alltså, vår styrka har ju varit just det här att vi har haft en förståelse för det dynamiska i en ekonomi. Ja. Och liksom vad som föddes av Saltsjöbads andan var just den här villigheten att arbeta tillsammans inom ramen. Man får en positiv syn på marknadens både destruktiva och kreativa möjligheter. Men att givet detta så är liksom uppdraget för staten då att se till att göra de investeringarna på individnivå som gör att de här typerna av förändringar inte blir liksom direkt destruktiva på en individnivå, utan snarare visa på att det finns möjligheter då att komma in på andra delar av en ekonomi. Och det är ju det man liksom inte klarar av då i USA. Där man så att säga, till exempel efter 2008 fick för sig att det var okej att rädda liksom de stora bankerna och institutionerna, men människorna kunde man liksom skita i. Va?
Och det där är ingen bra i en demokrati. Folk tenderar att bli arga. Och då kan man tycka att de är dumma och främlingsfientliga, allmänt oinformerade. Men en del har ju faktiskt en poäng i den här ilskan. Och det är det som jag då pratar om, den här nya liksom debatten som håller på att växa fram kring the moral economy. Det handlar just detta att vi kan inte, liksom, vi är inte människor, är inte bara vinstdrivande maskiner, va, som arbetar inom ramen för liksom economic man-teorier. Va. Vi är sociala varelser som lever i samhällen där vi måste ha någon form av fungerande moralisk ordning. Va. Och det är det vi kallar det politiska samhället. Så liksom den centrala frågan är liksom hur kopplar man upp ett politiskt samhälle mot en marknadsekonomi. Och det är där tror jag som de nordiska länderna har varit oerhört framgångsrika helt enkelt. Va? För vi har inte låst in oss, va, i en slags opposition när man ställer liksom politiken mot marknaden. Va? Utan snarare förstå att ska vi ta risker, ska vi ta chanser, då måste vi också göra investeringar i våra medborgare. Och det där är helt avgörande, för då kan vi ha en mycket, mycket mer tuff attityd gentemot företagen som kommer och går beroende på en rad olika spännande förändringsmekanismer i ett dynamiskt marknadssamhälle. Men vi kan liksom inte frikoppla dem. Går man för långt på att premiera marknadssamhället så kommer det bli en politisk motreaktion. Så är det. Så den här balansen är helt central mellan den moraliska ekonomin och marknadsekonomin. Johan, tänkte, ska du få återkoppla? Det var länge sedan du var inne i diskussionen. Ja, mycket flera kloka frågor och ni är så kloka, mina medpanelister här. Jag tänkte så här, vad oroar mig då? Jag är ganska otroligt optimistisk, men vad är det ändå som oroar mig? Och då är jag lite inne på ditt påstående här i början att det är klart att, och det kopplar även till det du sa Fredrik om institutioner, det är klart att EU:s roll kan inte underskattas. EU:s roll för Sverige kan inte underskattas. Och hur kan det vara så att vi tycker att det är en så stor andel som tycker att frihandel är bra, men en i viss mån kanske inte växande men ändå en betydande del av vissa väljargrupper åtminstone som får allt större antipatier mot EU. Det där måste vi borra i och det där tror jag blir jätteviktigt att ta tag i, och då kan man också bli lite oroad inför kommande EP-val. Hur de här sakerna kommer spelas upp. Där EU står för byråkrati, regel, krångel. Jag hör detta väldigt mycket från Svenskt Näringslivs medlemsföretag. Alla är superpositiva till EU. Alla förstår inre marknaden, alla förstår frihandelsavtal. Men de måste sluta komma med massa regelkrångel. Det finns en växande syn på EU som oroar mig väldigt mycket. Och de som kan exploatera det i kommande EP-val kommer, tror jag, om de lyckas göra Sverige en stor otjänst. Jag har haft diskussioner senaste veckorna både i Slovakien och Lettland. Pågår alltså regeringsdrivna kampanjer kring EU riktade mot studenter och universitet för att förklara så att säga kopplingen mellan min vardag, verkligheten och EUs effekter. Är detta någonting som... Är detta ett förslag för Sverige? Det var jag en del av publikens fråga här. Jag tror man alltid den här typen av frågor ska akta sig mycket noga för att vara ta ett uppifrån perspektiv och tro att en regering eller en riksdag eller en myndighet eller något sånt där kan berätta för svenska folket om hur saker och ting ligger statens till. Statens EU-informationsmyndighet. Ja, till exempel. Jag tror att det vore, risken för backlash är mycket stor. Jag tror man måste börja mycket tidigare. En sak som vi på Svenskt Näringsliv gör är att vi jobbar väldigt mycket med att se till att det finns bra skolmaterial om till exempel frihandel, men också marknadsekonomi i allmänhet och sådär. Det är där allting börjar. Vi måste, att när vi har, om man möter en EU-kritisk opinion, så är det klart att vi måste möta den på olika sätt, och vi, alla som är EU-positiva i det här rummet, måste våga stå upp för det. Men i grund och botten handlar detta om att odla mycket, mycket tidigt. Men du har ingen känsla av något akut för ditt läge då, utan det här är något som kan liksom växa fram genom skolmaterial? Ja, men jag tror man, både och, men jag tror att vi måste vara tydliga med också. Och det, där ser vi att det är också ett uppdrag som vi alla kanske har, att vi har ju fått in ett antal stor mängd nya aktörer på den politiska scenen, en stor mängd nya politiker.
Alltså den förändring som har skett till exempel i Sveriges kommuner är helt remarkabel. På 5 år så har antalet sverigedemokratiska kommunfullmäktige ledamöter ökat med 1200 personer. Det är nya politiker som är inne på scenen som inte har varit där, i många fall i alla fall inte har varit där tidigare. Hur förhåller vi oss till dem? När de går ut och EU-kampanjar eller EP-valskampanjar eller vad vi kallar det för någonting i maj, vad säger de då? Det är viktigt. De är viktiga att försöka påverka. Mm. Så det är klart att vi måste jobba så också. Men jag tror inte alls på idén att staten ska berätta för folket vad man ska tycka i olika frågor. Mm. Mikael har viftat och Lars vill komma in. Ja, med anledning av Görans inlägg, och det är ju lätt att hålla med. Vi hade ju på 70-80-talen problem med vår produktivitetsutveckling och konkurrenskraft, som vi då löste med en serie devalveringar som gjorde landet fattigare. Men med det sagt, så jag var inne på det i min inledning också, efterkrigstidens strukturomvandling av svenskt näringsliv har ändå varit framgångsrik. Och de frågorna har hanterats väl av arbetsmarknadsparterna, stöttat också av den solidariska lönepolitiken, vars innebörd ju var att lönerna inte skulle sättas med hänsyn till vinstmarginalerna i det enskilda företaget, utan lika lön så att säga, även om det skulle leda till utslagning av de företag som var minst konkurrenskraftiga. Men sett i backspegeln så var det här ganska framgångsrikt och gjorde att det svenska näringslivet kunde anpassa sig till en snabbt föränderlig omvärld. Vilket ju är extremt viktigt naturligtvis för oss som en utrikeshandelsberoende nation. Lars? Jag bara säga att jag håller med den analysen väldigt väl. Och väldigt viktig poäng som behöver upprepas många gånger, tror jag. Jag vill bara säga någonting med EU. Alltså EU är ju ett problem. Alltså det finns dels är det ju liksom ett ointresse på folklig nivå för EU, som är liksom en allmänt problem. Och det är ju kopplat till det här som ju har debatterats länge bland oss akademiker, nämligen liksom det demokratiska underskottet. Så EU har varit väldigt mycket ett, för att uttrycka det, neoliberalt marknadsprojekt, va, i väldigt hög grad. Och det är lite grann, brukar jag säga, som USA, många som glömmer bort det, men USA hade ju faktiskt en konstitution innan den konstitution de har idag, som var en konstitution som var väldigt konfederal, va, där man inte hade någon president, man hade inga skatter, man hade ingen gemensam fungerande försvar. Man kunde inte heller finansiera det, för man hade inga skatter. Man kunde knappt finansiera frihetskriget mot England. Och det här ledde, även de frihetstörstande amerikanerna, till insikten att man nog behöver trots allt, va, någonting lite mer gediget. Va. Och då dök det upp den konstitutionen som de har idag, som introducerade beskattningsrätten på federal nivå, som introducerade den starka ledarskapet i form av president. Då kan vi ju visserligen ångra det kanske just idag med den president vi har där för ögonblicket. Va. Men det var ju det som låg grunden, va, för att bygga upp USA i det sätt som vi vet idag. Och EU har fastnat, va, på nivån under. Och det betyder att det finns inget egentligen fungerande liksom, samhällskontrakt där det finns en bas för att prata om ett europeiskt medborgarskap. Det är ju bara retoriskt dravel som det är i dagsläget. Va? Utan EU, och svenska engagemanget i EU är ju liksom på EFTA-nivå. Alltså, när Jan Björklund var inne nu i valsäsongen för att säga att han tyckte om EU, så var det ju bara för att göra en distans med Sverigedemokraterna. Så blev han ju åthutad direkt, va, även i DI på andra ställen, för att vi ska inte ha någon federal ordning. Så ska det inte vara, för vi vill inte ha det. Det finns en slags besatthet av nationell suveränitet även i Sverige. Va. Och det gör då att man måste liksom bestämma sig. Man kan, liksom, man kan inte både ha och inte ha EU om man vill ha ett projekt som har ett folkligt stöd. Mm. Utan risken vi befinner oss i idag är just detta, att det kan drömmas fram en anti-EU-opinion. Mm. Det finns det utrymmet. Jag delar den farhågan. Och jag tror alla av oss tycker det skulle vara väldigt tragiskt. Va? Men det finns en problematik här. Nu kommer vi in på
Vi börjar lämna frihandelns hägn och ge oss in på stora demokratiska frågor. Men jag kommer ge en liten till Mikael och sen Fredrik, och sen så kommer jag att klippa det här, för det är dags att avrunda diskussionen. Varsågod. Ja, väldigt kort. Nej, men jag skulle säga att EUs problem är inte ett demokratiskt underskott, utan problemet med EU är att vi bygger väldigt stora, omfattande europeiska byråkratier. Mitt ideala EU är ett i huvudsak mellanstatligt samarbete med överstatliga inslag. Mm. Och då behöver vi snarast ett parlament med färre befogenheter än med fler befogenheter. Tack. Fredrik? Ja, jag tänkte bara säga att för svenskt vidkommande så lär situationen komma att bli ännu mer komplicerad framöver om man tänker sig det du pratar om, Johan, att vi har en underliggande trend i opinionen i Sverige där man associerar EU med regelkrångel och väldigt mycket annat. Så, va? Därför att vi har en situation då britterna lämnar, så kommer det ju i princip innebära att det politiska skydd som fanns mot Sverige mot att kunna ha en ordning där man kan välja lite fritt huruvida man vill delta i euron, huruvida man vill delta i bankunionen, hur man kan hitta mer liksom här, flexibla lösningar för att undvika konfrontera svensk opinion med vad som är i grund och botten en förhållandevis stark federalistisk idé. Att det är mycket möjligt att de här sakerna kommer att komma tillbaka till Sverige, och det kommer att komma ett hårdare tryck på Sverige att i någon slags mening bestämma sig. Man kanske till och med kan säga så här, att om det inte skulle vara på det sättet, ja, då är vi riktigt illa ute, för att bakgrunden till det skulle vara att vi kommer att ha så oerhört många konflikter internt inom EU som gör systemet så svårmanövrerat och närmast obrukbart när det kommer till att lösa problem på ett effektivt sätt som finns. Ja, men om du ta opinionen i Italien. Ja, alltså ett bra sätt att beskriva opinionen i Italien, vad som hänt under valet där, är att du hade en vänster som reagerat väldigt hårt på eurozonens krispolitik och på de krav som har ställts på Italien i att föra vad som i grund och botten är liksom en sund ekonomisk princip, att man ska balansera sin budget. På högerkanten så är det en opinion gentemot EUs politik att inte kunna åstadkomma en mer effektiv hantering av migrationsflödena som tenderar att hamna på stränderna i Italien snarare än hos något annat land. Mm. Och när vi då får den typen av regeringar, när vi får opinionsrörelser i Polen, Ungern, på många andra ställen som har en allt mer inriktning på att försöka underminera idén att vi ska ha politisk förändring i Europa gemensamt för att lösa de här problemen, då underminerar hela systemet som sådan och dess förmåga att faktiskt kunna hantera kriser som finns framöver. Mm. Och då tror jag att vi hamnar snarare i en situation som vi hade i Storbritannien inför folkomröstningen 2016. Där jag tror att det som var de stora opinionsvågarna som hände där var inte gamla imperialismdrömmar. Det var inte så att invandringsfrågan var den som liksom fick det här beslutet. Utan det var en stor känsla hos ganska många britter att det här systemet du kallar för EU, det funkar inte. Det var ju kris efter kris efter kris, och det blir liksom aldrig stabilt på något sätt. Vi skulle kunna fortsätta den här diskussionen länge, känner jag. Det finns mycket att nysta i där. Jag tycker det är ju intressant på något sätt att känna att vi har förflyttat oss lite från frihandelsområdet. Det kanske inte var fullt så problematiskt som vi tänkte oss först, utan detta är egentligen en bredare kontext som de problem vi upplever nu hamnar i och understöds av kanske tendenser i USA och andra liksom, där det är en mix av att man vill omstöpa handelsbitar och delvis också skydda sin egen marknad. För Sveriges del ett ganska bra läge kanske att ändå verka kraftfullt med en aktiv förhållningssätt, kunna verka internationellt för de här delarna. Men jag tycker huvudpoängen med att leverera tillbaka bredare politiska lösningar med människan i centrum kanske är ändå det man kan ta med sig mest från den här diskussionen.
Ja, jag vet inte hur mycket klokare vi blev av det, men vi har i alla fall fått ventilera frågan om opinionsbildning och hjälpa mig att tacka panelen så hemskt mycket för deras insats. Och jag lämnar över till Katarina. Ja, där har vi de här. Ja, ja precis. Så, vi ska inte klippa. Medan du smyger med chokladen i bakgrunden så vill jag passa på att avrunda den här konferensen. Jag tycker Anna summerade det bra här mot slutet, att vi har gått från att prata om frihandel och som kanske visade sig vara lite mindre problematiskt än vad det ofta framställs som. Det tar jag i alla fall med mig som ett positivt medskick härifrån. Och vi har gått mer och mer mot att prata om Europafrågorna. Och det här ser vi ju och har sett i den här diskussionen att det är ett ämne som delar och ett ämne som engagerar. Och det blir lite en teaser för vad Frivärd kommer göra under nästa år då vi kommer att ägna en hel del uppmärksamhet åt inte minst Europafrågan. Men även fortsätta med frihandelsfrågor, säkerhetspolitik och liksom korsningen mellan alla de här viktiga frågeställningarna. Jag vill tacka några personer för den här konferensen. Dels såklart alla talare, dels er i publiken, men dels också personalen som har hjälpt till här idag. Per som har varit väldigt aktiv i att sätta ihop ett program med paneler. Viktor och Johannes som har varit väldigt aktiva och hjälpt till här under dagen och inför. Och Hasse som har hjälpt oss med ljudet. Och Tobias också som har filmat. Stort tack till er. Ska också tacka Konrad Adenauer Stiftung som hjälper oss att genomföra det här evenemanget idag. De har tyvärr ingen representant här på plats, men de är väldigt engagerade i de här frågorna också och möjliggör den här typen av diskussioner. Så stort tack till dem. Två medskick till er innan jag släpper ut er för minglet här utanför. Dels så kommer Frivärd att innan året är slut att släppa en antologi om de här frågorna. Den släpps i nästa vecka och heter En ny internationell handelsordning, essär om frihandelns möjligheter och utmaningar. Den kan ni beställa redan idag från personalen som står där utanför. Bland annat Fredrik Eriksson deltar i den antologi som skribent. Dels så släppte vi en skrift tidigare i veckan som berör mycket av det som vi har diskuterat idag. Nu kanske ni inte ser vad som står här, men det står digitaliseringens baksida, cyberhotets komponenter och konsekvenser. Inte minst det här vi har varit inne på, handelskriget med Kina och lite bevekelsegrunderna för det. Strategiska investeringar, uppköp och så vidare berörs i den. Den kommer finnas till salu här utanför. Och med det sagt så hoppas jag att ni har haft en spännande eftermiddag här med oss. Det här var Frivärds sista stora evenemang för året. Så tack för oss också för i år. Vi återkommer efter jul. Och ja, en varm applåd till alla.